Igår så kom jag hem från en forskarkonferens som jag var på förra veckan. Och det är första gången som jag är iväg på konferens efter att jag fick mina diagnoser, ADHD och autism, i höstas. Så det var en ganska så ny upplevelse och var så medveten om allt som var påfrestande på ett nytt sätt. När vi till exempel kom till första keynote-speakern första dagen så fick vi inte plats i den hallen där talet egentligen hölls, utan vi fick sitta i en stor gymnastiksal. Så jag och mina kollegor som jag reste med gick in och satte oss ganska långt fram för att vi ville se ordentligt. Men sen så när streamingen av talet började så blev ljudet superhögt. Talaren var ganska högljudd i sig och volymen i salen var samtidigt också väldigt hög. Så jag försökte sitta kvar ett tag, men det var också väldigt starka lysrör i taket och ja, till som har varit i en gymnastiksal vet jag att akustiken i en sån är ju inte superbra. Så det är faktiskt första gången som jag behöver säga till liksom min kompis eller min kollega som var där att jag klarar inte det här, jag måste gå ut. Det kändes jättetråkigt för att det var den av keynote-talarna som jag hade sett fram emot mest. Men jag kände att jag fick panik så att jag plockade ihop mina saker och tog med mig ut. Och provade först att stå lite i bakre delen av salen. Men jag hade för stort stresspåslag så jag klarade liksom inte av att varva ner där inne. Så då gick jag ut och ställde mig utanför. Och sen så gick jag faktiskt in på en toalett. Jag satte mig en stund, satt i mina hörlurar. Tyvärr så har jag inga sådana brusreducerande hörlurar utan bara AirPods. Men det hjälpte ju lite grann i alla fall. Så jag satte på en spellista som jag har. Där jag har lagt in musik som jag vet lugnar ner mig ordentligt. Och där inne satt jag väl i några minuter och blundade och lyssnade på musiken. Ja. Men sen efter ett tag i alla fall så lyckas jag väl att känna mig någon som där balanserad igen. Och då gick jag tillbaka och gick in i rummet och satte mig på golvet längst bak in till väggen. Jag hade fortfarande min musik i lurarna. Jag tog fram någon sån här proteinbar som jag hade och åt lite på för att också lugna ner mig lite. Och ja, där satt jag väl kanske sista kvarten eller någonting utav den här föreläsningen. Så jag fick vara med lite grann. Men ja, det var verkligen en ny upplevelse för mig. Det är ju konstigt eftersom jag ju har levt med min ADHD och autism hela livet. Men det är först nu efter utredningen som jag börjar lägga mer märke till vad det är som är verkligen jobbigt. Och jag har ju varit på många forskarkonferenser genom åren. Det kanske inte har varit riktigt så här illa ljudkvaliteten och lokalen som det faktiskt var där vi var nu. Men det som har hänt då, det har ju ofta varit det att jag har klarat av det mesta under hela konferensen. Jag har varit väldigt fokuserad på det som jag själv ska presentera. Och jag brukar se till att jag går ut lite emellan, att jag är en halv dag extra på mitt hotellrum för att om jag ser till att vila upp mig mellan aktiviteter. I alla fall så har jag gjort så de senaste åren. Men det är ju nästan alltid så att jag är väldigt
utmattad när jag kommer hem efter det. För det är ju också resorna som tar mycket energi. Speciellt som den här gången var det många tågbyten, många väntsalar och många moment att hålla reda på. Men oftast så brukar jag numera förbereda mig ganska väl också genom att kolla upp lite mer exakt innan hur bytena sker och var det ska vara någonstans och sådär. Men ja, det var intressant och jag märker att jag behöver bli ännu bättre på att förbereda mig, som till exempel med att ha någon bättre hörlurar med mig kanske. Och jag behöver bli bättre på att inte följa med på alla såna här sociala aktiviteter tillsammans med mina reskollegor, de jag är där med. Men det är svårt för jag vill ju gärna träffa dem när jag ändå också är på samma plats. Ja, vad ville jag säga med den här videon då? Men jag ville väl kanske bara ge ett exempel på hur det kan vara för oss som är neurodivergenta på olika sätt och har någon typ av neuropsykiatrisk funktionsnedsättning i den här typen av miljöer som vi faktiskt förväntas vara i regelbundet som forskare. Och för de flesta så kanske det är nervöst och spänt att man ska presentera eller man har vissa delar som tar lite mer energi. Men jag inser ju nu varför jag alltid har varit så otroligt trött veckan eller till och med ibland veckorna efter en sån här konferensdagar. Nu var det ändå bara 4 dagar inklusive resor. Men ändå så var jag helt slut igår när jag kom hem och jag fick ligga kvar i sängen med en filt över huvudet till efter lunch. Orkade väl kanske ut lite på eftermiddagen och så, men ja. Men de saker som jag faktiskt ändå gjorde, som jag tycker att jag gjorde rätt den här gången, det var väl där att jag faktiskt reste mig och gick ut när det blev för jobbigt. Det kanske inte den gamla jag hade gjort. Det var också att jag kollade upp när jag kom till universitetet var det fanns platser där jag kunde gå ut en stund, eller kollade upp vart toaletterna fanns och om det fanns utrymmen där jag kunde sätta mig för mig själv. Jag tog också en hel eftermiddag av konferenstiden bara och satt med mitt eget arbete och skärmade av för att få fokus, men för att orka de seminarier eller sessioner som faktiskt kändes mest viktiga, och för att orka stå vid våran posterpresentation en eftermiddag. Så att jag försöker att lära mig och jag tänker att i den här kanalen så vill jag dela med mig av den här typen av erfarenheter, för jag vill också höra hur du löser det här om du har liknande problem. Det kan ju hända att man är känslig också bara för att man har varit utmattad flera gånger. Det var ju vad jag trodde att det handlade om för min del. Tills jag förstod att utmattningarna också berodde på att jag är mer känslig än normalbefolkningen eller den som inte har den typen av neurodivergens som jag har. Så men det här var en liten improviserad video. Men jag tänker ändå att jag ska försöka dela den. Får se om hur jag behöver klippa den för att det ska fungera. Dela gärna med dig i kommentarerna hur du tänker att du hanterar den här typen av intensiva akademiska miljöer. Jag tror att vi har mycket att vinna om vi försöker att lära oss av varandra. Tack för att du har tittat.